Need more time. DS. Sa du? Ja, DS. Jag tycker att det är. That would not be wise. Det är långt det jävla Sansa Fenrik-avsnittet är. Från 4 till 9, det är 5 timmar hittills. Det är ändå sjukt. Det är världens längsta avsnitt. Jag slutar kolla på det efter 54 säsongerna. Ja, då börjar det bara bli löjligt. Ja, det var ganska barnsligt från början. Tyckte jag. Men det är okej. Är det Danne som kollar på det? Oh! Han tycker det är coolt med han. Han tycker det är coolt. Ja, jag tror det. De har släppt, de har släppt, de har släppt. I will not do that. Har de släppt? Ja, de är fast nu. Nej, de var aldrig fast innan där. Nähä, vad var det då? Alla dött utan det. Ah, nu dör jag. Hur fan kunde han lossa? Ja, jag laggade som fan. Okej, då är det okej. Så jag flög fram och tillbaka. Då är det okej. Sitter Kalle och kollar där på Twitch. Nej, det laggar. Just det. Vad fan, du har ju laggat ingenting. Nej, det ska kanske inte göra att lägga ännu senare. Ja, annars är det McJonnys med ett S på slutet där på Twitch. Måste du Macchionis? Ja. Fan vad han var sig. Mm. Jag tror det är Sentry som har valt andra. Ja. Akta bomb där ja. Jävlar vad mobs. Jag kommer. Det är så kul. Nej vad fan jag får inte skicka. Jag måste ju fixa lite kompon när jag får fasta grejer. Posta, ja. Mm. Ja, du... Jag tänkte skriva något till dig. Han var snygg röst, han som inte spelar bra. Jävla, sexy kille. Han verkar jävligt bra som inte har laddat ner. Jag tror att jag hade varit någon sån kommit på. Kör du. Ja, det är helt sjukt. Har du ägrat ett tack? Ja, det var inte meningen, men de är där, ja. Fan, fan. Jag ska aldrig göra det igen då. Poison, faktiskt då, mål. Wormhole. Yes. Jag verkar gå ner ännu mer, så att jag skiter oss dumma först. Ja, är det. Ja, det verkar jävligt onödigt. Jag lägger ut dem på YouTube sen, så du kan kolla hela natten. Ja. Vad har du lett? Raincoil. Ha? Dubbelkolla. Ja, just det. Om man ska börja prata amerikanska. Amerikanska? Vad heter din gubbe? Adderpale. Ja, det är ju helt sjukt att du inte gör det. Jag tror det är fel vägar, Johan. Vi går inte hit. Ja, vi kan ta och fuska lite om vi vill. Ah, shit. Oj, det verkar ju som att man toppar med ljusen nu när det är så jävla. Ja, det är klart. Det är bara jävla ju. Har du skit nu vid vem? 1,8 gigs kvar. Ja, som är nu. Jag har bratt, Martin. Mm, ja, men. Ja, det är jävligt sant. Det är någon som sticker i dig. Men det är bra, då kan jag ju... När du är sjuk sen så kan jag ju kolla på en Twitch på jobbet. Ja. När... Vad här? Vad? Va? När någon var sjuk? Nej. Vi funderar på att skjuta en macka på måndag, om vi... Jag hoppas på det i alla fall. Ja, vi satsar på det. Jag ska nog köra pass på döda söndag, så... Tre mål. Ja. Kör pass på måndag. Ja, då dör jag. Det är halvskjut. Fan, jag körde tungt benpass för att jag mådde lite illa när jag var klar. Du är frisk nu. Ja, eller förutom alla de här jävla fetallergierna, jag har gett sönder ögonen. Har du inte varit på något ställe? Nej, jag får gå, men jag måste gå till vårdcentralen och få någon jävla kräm, för jag har fått en kräm. Jaha. Åh
gått sönder. Men annars... Ja, annars är det lugnt. Nej, jag vet inte. Det är jävligt irriterande när jag kliar ögonen. Man har ju ordnat att ljuga. Kanske inte. Jag tycker att det är en gynmallöge. Ja, men jag mår ju bättre när jag är ja, det är som här urhundare, de är bättre när de tar det. Tänkte inte det. Nej. Jämförde du nyss Kjell med en heroinpeldare? Kjell då? Kjell. Din bror. Ja. Han måste heta Kjell. Alla bröder är Kjell. Ja. Kjell Bränn. Det är copyright för det. Ja, det är det. Ja, det är bara skoja. Vem har den copyrighten? Kjell. Kjell Eriksson. Ja, du får göra en tillstånd. Vad länge sedan, eller? Har du inte alls i natten? Ja, men jag kommer till morgon. Bra för det då. Ja, nej, det är lätt att bli... När efter kommer, vad händer då? Eller får vi ju bryta bilen. Hoppa för utfintaket. Ja, vi får gå ut och bli ruskigt fulla så vi kan ramla och slå oss något fruktansvärt. Ja. Man vågar inte riktigt ramla så annars. Nej, man får ju alltid. Har du försökt många gånger eller? Vi har fallerat, det är bara två. Jag har sett mig att bygga. Men då? Åh, webbsing är det faktiskt när det är sen. Nej? Jag har inte alls inget på detta. Nej, det är inte så många. Det är inte så roligt faktiskt. Så då är jag gärna kvar den bilden när det är så många. Men nu börjar med det. Ta peppar. Upp. Ja. Jag har haft en nästan kvar. Ja, petsen tar mindre skada nu. Tack. Japp. Ja, igen nerfar den damage mot dem. Det är ju riktigt bra. Ja, men det kommer inte så. Nu är det nära all höger bara. Det är bra. Nere på ungefär. Så. Jag kan tänka mig att en 10 minuter... Brupp. Okej. Vad sa du? Okej. Vad är det? Min jävla röst eller? Ja, flera. Men det är det. En jävel för den med kajtan. Nu gick den gula ner en del. Ja, jag har inte skjutit bara med. Nu stannar det lite igen. Nu. Så. Ut så hela kulen är skjuts. Ja, jag har tyvärr inte så jag kan göra det. Nej, fy fan. Det kallas för... Nu kan jag det. Så ja. Bättre. Jag är lite under för att spara på det. Ja, du tycker kanske det är lite lätt. Går det fel? Ja, det går rätt. Det är ett pack här, så du, om du låser det lite för mig. Ja, det är något. Back, waller, missar, täppning, poison. Vet du vad det lägger? Fett. Jaha. Jag trodde inte det var positivt. Det låser bättre sen. Klubbar jag sen. Vad fan? Är det? Ja, det laggade så jävla mycket med kartan så den hoppade tillbaka. Jag är tillbaka den lite. Ja. Står det kö här för att bli räddade? Mm. Det är helt. Nästa man. Ja. Mander. Alltså vad det är så fint du ska föra dig. Ta mig, ta mig! Här ger på oss. Får du bara lite åt sidan så ska vi ändå sen. Tack. Åh,
Sten också. Menar jag inte sten. Körde sig. Jävlar, vad fan jobbigt till att lagga till... Ja, det är asjobbigt att lagga när hans grejer kommer. Kan ju lika väl lagga in i den. Ja, men där, där! Ja, den var den. Käften! Jag suger det. Ja, men jag tryckte ju för helvete på smug. Ja, kanske inte annan lite fler ändå så var jag vet fan vad som händer. Nej, vi får kolla på det pris. Ja, ja, det får vi göra. Jaha, du är där borta. Vad fan är han då? Han är här borta. Mm. Så. Ständig jävel. Ja. Den hyfsade ut där i alla fall. Jag var nöjd. Kommer faktiskt. De känns snällare alla. Här ligger på oss. Kom på oss. Nej. Nu då? Ja. Rank 40. Bra. Trevligt. Jag tar nästa fortsatt.